Nu kommer vi till det akuta omhändertagandet av brännskada på akutrummet. Och jag heter Henry Svensson och arbetar som överläkare inom plastikkirurgi i Malmö. Det är andra och tredje gradens brännskador som räknas vad det gäller Bourscore och Parklands formel som vi snart kommer till. Man ska alltså i de här sammanhangen bortse från den epidermala skadan, det vill säga rodnaden grad 1. Vad det gäller lungor och andning så måste man vara särskilt uppmärksam vid sot i munnen, och brand i slutet rum ger alltid en inhalationsskada, och om det finns skador kring munnen etc. Man kan naturligtvis titta närmare på detta genom en bronkoskopi, och är det svullet och så ska man vara liberal med intubation för att säkra luftvägen. Skadorna i den övre luftvägen är termiska skador, och det finns risk för ödem vid vätskebehandling som vi strax kommer till. Skadorna i de nedre luftvägarna är vanligen av kemisk inflammatorisk natur, därför att andningsvägen är ju en värmeväxlare. Och så naturligtvis vid brand så får man ha ett öga på kolmonoxid, så att det inte samtidigt föreligger en kolmonoxidförgiftning. Det är så att vid brännskador över 68% så startar generella processer i kroppen var vi vätska lämnar blodbanan till det interstitiella rummet. Och för att undvika en brännskadechock ges massiv vätskebehandling enligt Parklands formel. Och Parklands formel lyder enligt följande. Man behandlar med ringaracetat, och den ursprungliga formeln angav 4 ml per kilo och procent brännskadad hud. Och då är det alltså en gång andra och tredje gradens brännskada man räknar på. Och om man tar ett exempel på detta, så en 70 kilos patient med 50% i brännskada blir ju då 4 gånger 70 gånger 50. Det är alltså 14 liter på ett dygn, varav hälften ska gå in på 8 timmar och resten 16. Vätskebehandlingen ska anpassas efter urinproduktionen med sådär en 70 ml per timme för en normal, vad man ska säga, person. Och anledningen till att man har justerat lite granna i formen, då man talar om 2-4 ml, är att man nog har räknat på de ytliga skadorna också, och de kräver alltså betydligt mindre, och att man hamnade lätt i en situation när man fick en övervätskad patient, eller i alla fall onödigt övervätskad. Man följer naturligtvis elektrolyterna, och huvudregeln är att man kanske behöver ge något natrium men inte kalium, eftersom det rör sig om celldöd, så det finns faktiskt en viss risk för hyperkalemi i detta. Men barn reagerar lite grann annorlunda, och att kalium kan komma i fråga även då i barnpopulationen. För att klara detta så krävs ju grova venvägar. Man måste få in en KAD, och vanligtvis är också att man sätter en nasogastrisk sond, därför att det blir en viss grad av gastrointestinal paralys till följd av traumat, och det är trauma som brännskadan innebär. Nästa sak man måste beakta på akutrummet, det är eventuellt behov av eskarotomi, och det är uppklyvning av brännskada. Och där ska man vara frikostig vid djupa cirkumferentiella brännskador på armar och ben således. Alternativet är naturligtvis att kolla distal status ofta. Eskarotomi kan också bli aktuellt vid skador på thorax. Och händerna, kontakta gärna så att säga handkirurg om det finns, eller ortoped med handkirurgisk så att säga bakgrund, för en karpaltunnelklyvning och eskarotomier på fingrarna. Detta rör sig alltså om tredje gradens nästan pansaraktiga brännskador, där eskarotomierna kan komma i fråga, och de gör sig alltså
på armar och ben och eventuellt så att det är karpaltunnlar och fingrar. Och det ser ut så här i den kliniska situationen att man har alltså en cirkumferentiell brännskada längs hela extremiteten. Och kirurgen här har valt att klyva upp så att säga, hela vägen. Och detta är någonting man faktiskt kan göra på akutrummet. Därför det ska röra sig om tredje gradens pansaraktiga brännskador. Och då har man faktiskt ingen känsel i huden. Så att det kan göras som en tidig åtgärd och inte nödvändigtvis på operation. Sen är det då thorax. Har man ett pansar över thorax så fungerar ju inte andningsrörelserna. Så även om man intuberar patienten och försöker ventilera så går det inte. Och då får man på likartat sätt göra så kallade eskautomier på thorax så att thorax kan så att säga, expandera. Redan tidigt i förloppet så ökar metabolismen. Och det är i proportion till brännskadans storlek. Och det blir en väldigt stresssituation genom en katekolaminfrisättning. Syrgaskonsumtionen ökar dramatiskt. Så vid en 50% i brännskada, som ni ser här, så har man alltså en ökning av metabolismen med i stort sett 100% här. Och det är inte alltid patienten klarar det. Ska vi återkomma till lite längre fram. Och detta kan också leda till en hypoglykemi och man ska sträva efter normoglykemi och man ger insulin vid behov. Och håller man inte sockret så att säga, under kontroll de första dygnen så riskerar man att det blir en ökad benägenhet till infektion och skadorna läker sämre och behöver man delvis transplantera så blir det en sämre läkning av dem. Och övrigt att tänka på vid ett trauma är ju tetanusprofylax som alltid. Och sen kommer den stora frågan beträffande antibiotika. Ska man ge antibiotika så att det är direkt på akutrummet? Svaret är nej, för närvarande om man får säga så. Det har varierat över tid men principen just nu är att inte ge antibiotika direkt utan följa det kliniska förloppet. Jag tycker själv att en bakteriologisk odling från sår och även från luftvägar är av värde. För att hittar man någonting där, till exempel en streptokock i svalget, så är det nog en väldigt god idé att behandla med penicillin på ett tidigt stadium. Och man ska också tänka på att stresssituationen påverkar mag-tarmkanalen och gastrit-ulcus-profylax är också något som kommer tidigt i förloppet. Brännskadesåret initialt är inte det viktigaste. Man behöver inte göra någonting alls egentligen. Sepa på ett lakan kanske på torra ytor och har man lite fuktiga ytor kan man lägga lite koksaltkompressor. Man ska dokumentera brännskadan genom foto utöver den dokumentation man har med så att säga, angivande av procent. Om man ska sammanfatta detta inne på akutrummet. Och där skulle jag nog egentligen vilja ändra ordningen på detta. Luftvägen är ju alltid den viktigaste. Men när man har tryggat den, eller om den inte påverkar, så är det kylning som är viktigt. Smärtstillning. Man ska klargöra utbredningen och man ska uppskatta djupet. Man ska inleda vätskebehandling och man ska göra eskautomier. Och man ska vidta olika åtgärder mot den stress som patienten är utsatt för. Nu har vi tagit hand om patienten på akutrummet och nu gäller det att ta ställning till om patienten ska föra till rikssjukvården som äger rum antingen i Linköping eller i Uppsala. Och sådan transport ska alltid ske med flyg och det finns en organisation för detta. Och om man bestämmer sig för att transportera patienten till rikssjukvården så ska detta ske omedelbart. För som vi senare ska se så kommer patienterna egentligen att vara bäst, så att säga alldeles initialt, varefter de här olika processerna sätter igång. Och då kommer allmäntillståndet att menligt påverkas och då är det olämpligt med transport. Ni behöver inte vad man ska titta i detalj på den här vad man ska säga, dessa kriterierna för rikssjukvård som gällde fram till 16.06.30. Det var nästan omöjligt på den tiden att få en brännskada som inte ledde till rikssjukvård.
Och Socialstyrelsen insåg ju detta och ändrade kriterierna, så de nuvarande kriterierna är en brännskada på 20% så att säga och mer på en vuxen går till rikssjukvården. En brännskada på barn 10% och mer går till rikssjukvården. Och det finns också annan hudavlossning än vid brännskador som de enheterna tar hand om. Man kan alltid ringa till rikssjukvården och få guidning och rådgivning. Och man kan också läsa om avancerad brännskadevård på de båda enheternas hemsidor. Och jag checkade detta helt nyligen och här är hemsida till Linköping och hemsida till Uppsala. Vi har gjort en värdering utifrån rikssjukvårdsbegreppet och vi bestämmer oss för att vi kan behandla patienten på vårt sjukhus. Och det kan alltså vara vid SUS här i Skåne, men det kan också vara ett mindre sjukhus i södra sjukvårdsregionen till exempel. Förutom ett allmänt omhändertagande beträffande vitala funktioner har vi då att omhänderta själva brännskadan. Och SUS Malmö kan i detta perspektiv betraktas som ett regionalt centrum för brännskadevård under medverkan av främst plastikkirurgin, handkirurgin. Och vad det gäller vuxna patienter så samarbetar vi med infektionsavdelning 2 i Malmö och även barnmedicinavdelning 1 då vad det gäller barnen. Om vi då ska kort säga hur vi tar hand om brännskadan i den tidiga fasen så kan man säga att ansikte är alltid öppen behandling. Man bandagerar inte ett ansikte. Utan öppen behandling, daglig tvåltvätt och vaselininsmörjning. Övriga kroppen kan man lägga Mepilex med eller utan silver beroende på hur man tycker att brännskadan ser ut. Och då byter man det var tredje dag. Och små brännskador upp till 5% brukar kunna skötas polikliniskt men större och djupare skador föranleder sjukhusvård. Och jag skulle egentligen vilja påpeka här att när det gäller barn så får man vara extra försiktig. Så här skulle jag vilja säga det att 1 år 1%, 2 år 2%, 3 år 3%, 4 år 4% och sen 5% hos 5-åringar och äldre. Vad det gäller större och djupare skador så blir det ju då sjukhusvård. Så det är dagligt bad på vårdavdelningen och då tvättar man med tvål och vatten. Och man lägger bara ett enkelt förband på, till exempel en vaselinkompress. Man ska vara aktiv med sax och pincett och avlägsna öppna blåsor och kruster. För de är ibland bakteriemängda. Om man har pseudomonas i systemet så använder man ättiksyra i kompressor som man lägger på 20 minuter om dagen. Och så småningom så är det kanske som så att denna behandlingen ger en upprensning av brännskadan så att man sedermera kan gå över till den andra behandlingsprincipen, nämligen Mepilex med eller utan silver var tredje dag om som sagt så nu börjar se hyggliga ut. Är det på det viset att det är uppenbart att det rör sig om djupa andra graden och tredje gradens skador så ska det vara operation så snart det går. Och större skador än en 5-krona transplanteras. Om tveksamhet i detta, då bara väntar man med sårvård som jag har berättat om. Och om ingen tendens till läkning inom 10-14 dagar, ja, då var det en djupare skada och då såg det en operation.